Ja, du kan. Ja, du, mamma vet du kan. Ja, visa nu för mamma. Kan du ta var är Emils flaska? Ja, titta. Du är jätteduktig. Ja. Ja. Och så ja. Titta, det går ju. Är den i vägen? Mamma lägger den där. Så. Ja. Titta. Ja, men det går jättebra, Emil. Du är jätteduktig. Du har inte blivit så arg. Ja, se. Se, du kan. Du kan. Du kan ju. Ja. Du är stark. Du är jättestark. Ja. Jajamän. Nu så. Nu går det framåt. Nu slutade det.